Fina. Jag får inte till det, lille vän. Ja, men, vad byggde den? Vad byter du och Greg? Nej, jag ska inte spela, jag ska få till det. Fattar ingenting. Om det inte får till det. Det ser inte konstigt ut. Den hamnar bakom mig, ser du? Va? Ja. Den byggde den, men bakom mig. Sen slängde upp två. Ja, den första hamnar ju liksom bakåt, så den var ju ingen skön. Jag borde hamnat uppe på den, tycker jag. Ja. Det var det som var själva tanken. Ja, det där var skumt. Hallå. Ja. Tjena. Kan man vara med? Ja. Men, ja. Kom jag med? Hur kom jag med i matchen? Jag tryckte aldrig ready. Nej, och jag tryckte unready precis sekunden innan. Så jag vet inte hur det gick. Det gick ur i alla fall. Ja,